Vilket av följande påståenden om grundämnet nummer 18, argon, i fast form är felaktigt? Och vi har argon, det är en ädelgas, och mellan atomerna då i argon, där har vi van der Waals krafter. Så det här första påståendet, A, mellan ämnets atomer verkar van der Waals krafter, det är korrekt. Så tittar vi på B då. Ämnet är en mycket dålig ledare för elektricitet. Och det här ämnet argon har ju 8 stycken valenselektroner i sitt yttersta skal. De vill inte göra sig av med några valenselektroner på något sätt, utan de här valenselektronerna, de är väldigt hårt bundna till den här argonatomen. Så därför så är argon en väldigt dålig ledare för elektricitet. Påståendet C då, ämnet har en mycket låg smältpunkt. Eftersom att vi har bara van der Waals krafter som håller ihop den här argon, det här argonstycket, så kommer det att ha en väldigt låg smältpunkt eftersom bindningen, van der Waals bindningen, är en väldigt svag bindning. Så påståendet C är också korrekt. Sedan har vi då D. Ämnets atomer bildar ett nätverk och hålls samman av kovalenta bindningar. Det är felaktigt. Argon vill inte dela elektroner med någon, utan den håller hårt i sina elektroner som den har. Så påståendet D är felaktiga. Och den här argonkristallen, den hålls samman av den här väldigt svaga van der Waals bindningen. För skulle det vara kovalenta bindningen där, då skulle man ha en väldigt hög smält- och kokpunkt. Så svar här, det är alternativ D som är felaktigt.